Hallå där, Skoffert här. Och någonstans här mitt i röran, här till exempel, har vi någon annan. Nu, där. Där. Där är du, tjena. Hej! Tjena, Visman här. Ja, det går att läsa där, det var fint. Och det är redan igång, vi ska köra lite paintball. Vi är inne på Hypixel. Och det finns länk nedanför här, om ni vill in och titta. Se hur det här går. Ja, nu ska vi se här. Ja, det är vi. High five! Nej. Hej, oj. Du ska kasta snabbbollar på det röda laget, helt enkelt. Enkelt förklarat. Och inte bli träffad själv. Och man springer jättelångsamt på isen. Ska se om vi hittar några fiender att kasta på. Vita var de andra tydligen. Jaha. Där. Jag var nästan så duckade i stolen. Den här banan var ju lite småjobbig faktiskt. Man hinner ju inte ducka undan. Där blev jag träffad. Jag vet inte varför. Nähä. Varför? Om man trycker på rätt knapp så blir det. Ja, precis. Det brukar underlätta. Oftast. Där ska man inte springa. Eller vi klättrar upp här. Jag hittar en steg här, men grejen är väl att det är folk som kastar direkt när man tittar upp här. Nej, det var det faktiskt inte. Ja, vi får nog välja en annan bana sen. Den här var ingen rolig, tycker inte jag i alla fall. Inte hur, går det för dig? Ja. Det går inte så tre, där. Tre kills har jag. Ja, jag har en kills. Nej, där blev jag träffad. Måste ju göra en push här nu i alla fall. Är det du som skjuter? Nej, det kommer någon. Njuk. Ja. Nähä. Ja, nej, jag tycker om när man kan springa lite snabbare och lättare att ducka undan. Så ja. Att det blir lite mer action i det. Det här känns som att det tar bara lång tid allting. Ta sig och springa fram till fienderna och så vidare. Ja. Oh, tre kills. Och där var det, ja, fyra kids. Det var någon skelettkille där, eller så här mörkt skelett, vad heter de? Wither. Mm. Åh, det var en som sprang under isen där uppe, men halvvägs upp bara. Nej, den här banan. Kom igen, hur lång tid är det kvar? Det borde väl vara slut snart. Ja, jag tycker det. Där har du en till höger där. Nej, här kan inte springa. Vad är de där? Ja, där står det. Jaha, okej. De där guldnuggets där är också poängräkningen. Det står på två ställen. Oj, nu händer det grejerna. Nej, den här lite för lite action känner jag. Men, ja, det går segt. Ja. Det står inte vägen när jag har slut på bollar redan. Nu är det slut. Ja, det är slut på spelet, okej. Mm. Ja, men 12 kills i alla fall. 12, jag fick 9. Det är ju så jobbigt att springa på is alltså, så att, nej, den här undviker vi i fortsättningen tycker jag. Ska vi ta en till någon annan på samma spel? Det kan vi göra.
vilken tar vi då? Oh, Canada ska vi inte ta. Ska vi se om det är någon som det är lagom fullt i som man inte behöver vänta jättelänge. Egypt 3-1. Mm. Det låter ju inte som att det är is i alla fall. Nej. Skulle det vara det känns... så skulle jag nog bli fundersam. Ja. Det är nog precis tvärtom är kanske inte. Men väldigt varmt ändå. Jag har aldrig varit i Egypten. Men ryktena säger att det är mycket öken och sånt där. Nu är vi igång snart. 28 och 28 inne. Tio sekunder. Ja, det orkar vi vänta. Nej, gör vi det. Nej, vi lämnar ut för någon annan. Ja, precis. Det ska vara instad nu. Nyss. Mm, precis. Igår skulle du ha börjat. Rött, rött, rött. Ja, du är blå. Du är röd, eller? Japp. Då är vi surna fiender nu då. Vart är du? Ja, på andra sidan. Jaha! Nej, jag fick ingen där. Jag trodde jag fick en. Men nej. Ja, det var en blomma. Det var en röd blomma. Jag såg något rött som rörde sig. Eller inte rörde sig. Men... Jag chansar lite grann här. Lång... Kastar långt. Ja, precis. Nej, nu springer jag. Måste ju hända lite grann sånt. Så blir det lite spännande. Ja, en kill. Äntligen. Var du uppe igen? Då har du en mer än mig. Oh! Så. Men det har jag inte sett till. Så ska vi bestämma träff någonstans? Ja, jag har en kill också. Åh, det går långsamt att springa här också. Nu gick det bättre. Sprinta istället. Där ja, två kills. Så ja, fem kills. Oj. Sex kills. Sju till och med. Nu går det framåt här kan jag säga. Och där står det någon. Fly lite grann. Vill verka leda också. Nej, vänta nu. Vad sa jag att jag var för färg? Nej, det är de som leder. Det är ni som leder, va? Vad skönt att det är. Jag började få slut på. Få skott. Åh, kanske jag ska välja en slott jag har. Åh, jag fick dem. 10 på kill, sa jag. Bomb. Ja. Nej, han är inte undan. Nej! Nu har jag bara... Ja, vänta nu. Det är slut. Ja. Tre kills. Ja. 10 kills. Ja. Då väntar vi på den här lägger av. Ska vi ta något annat? En typ en... En sån här... Quakecraft? Ja, det kan vi väl göra. Se om jag hittar vilken är där förresten. Då måste göra den där. Quakecraft-raketen. Ja. Och jag är inne i lobby nummer... Ja, jag ser dig. Det är samma. Fem. Då får du hänga på här. Jo då. Så att... Kanske har en chans nu när inte Jinx inne. 7-2 här då. Förra. 7-2? Nej, 5-2 heter den.
Kan du med? Nej, jag hittar den inte. 5-2. Där jag stod längst till vänster nästan. Där. Ja. Zero. Ferra, sa jag. Jag vet inte. 5-2. Vi får köra varsin helt enkelt. Vi kan fortfarande prata med varandra. Ja, precis. Ja, det började jättebra här. Han är inte ens vaknat så. Nej, jag skriver inte. Ja, men jag fick ett poäng i alla fall. Just det, det är en helt annan spelstil här kommer på nu. Man har ett skott och sen så laddningstid på det också. Ja. Det var ju lite dumt. Jag tänkte på det. Två poäng. Det är lite svårt att se sig själv i listan. Varför sköt jag där? För jag hade inte siktat den. Ja. Tänk på det. Kolla höger och vänster och bakom det också. Inte bara framför hela tiden. Man ska mer eller mindre snurra bara. Ja, man ska stå stilla kanske. Mer. Nej, det är nog inte bra heller. Och sen ska man inte göra som jag gör och skjuta innan man siktar. Man blir så ivrig. Åh, där är den. Och så skjuter man så glömmer man bort att det kan vara bra att ha fått insiktet. Tack. Där kunde man springa. Gäller att hitta vägar också. Ja, men om man vägrar göra det då? Ja, det vet man inte vart så vägen. Ja, men jag är inte sist i alla fall. Hur många har du då? Jag har precis... Mitt game har precis börjat. Jaså, det tog länge tid för dig. Ja. Ja. Jag har 5. Ja. Den som leder har 19. Så att vi är snart klara här, tror jag. Där. Och där ja, precis. Man skjuter och sen så väntar man på omladdning och sen är man borta. Jag har 2. 2. 3. Så är det. Skulle vilja ha lite snabbare omladdningstid men jag har inte riktigt... Jag vet inte vad det kostar. Man kan ju köpa VIP och grejer på det här också så att då får man... Ja. 23, så att nu är det på håret man ska hinna få någon poäng till. En poäng till. Nej. Jag fick 7, så när det är 2 stycken som har sämre än mig. Hur många har den som har bäst hos dig då? 8. Jag har 7. Ja, då lär det ju ta en stund till för dig. Nu har jag också 8. Jag leder. Och jag sprang ut. 9. Ja. Du leder, det var det värst. Nej, men varför backar jag in i portalen för hela tiden? Jag ska ju... Skit. Ja. Så vill jag gå in som spectator på dig, men det får jag ju inte. Frågan är om jag ska köra en själv till, för sen hinner vi nog inte med så mycket mer ikväll. Jag tar den där snabbt. Ja, kör den själv. Det är helt okej. Ja. Nej, de här kan man hinna knappt se varandra i alla fall. Visst, det är kul att man kan ha hjälp varandra lite grann så också, men viktigast att vi pratar och umgås och sådär. Ja, precis. Vi har ju det trevligt i alla fall. Ja. Och nu kan vi ju berätta för de som följer min eller vår Let's Hang-serie att vi har fått ordning på servern. Ja. Vi gjorde så att vi uppdaterade den till senaste versionen och sen så... Ja, det hjälpte i princip helt. Bara det. Så att nu är det
för de som spelar samma så är det 1.0.19 nu då. Utav Direwolf 20 1.6.4 versionen där. Jobbigt att tänka samtidigt som man ska koncentrera sig på att överleva. Men var är alla? Där var den. Så att nu kan vi nog börja spela in lite grann därifrån igen. Så ja, nu ska vi se. Nu har jag... Nej, där, den ena fick inte jag. Jag har bara två kills. Man märker skillnad här i alla fall på att jag har en lite bättre mus just nu. Mm. Och vem fick du den av? Ja. Den ska vi förhandla om ett bra pris på sen tycker jag. Men det behöver vi inte ta nu. Så hela världen får reda på det. Men. Nu går det så där. Ja, det gör det här också. Jag ser ju inga hens. De står väl och kampar någonstans. Jag hade ju så bra ledning förut. Sen var det en som gick ifrån mig. Nej, han är inte undan. Nej, det var någon annan som tog honom. Någon som såg vart han stod, eller? Det är ju lätt att missa hela tiden när man springer skärmen. Så koncentrerad på att titta rakt fram. Sen är ju, kan man se ute på sidan av skärmen så är det någon som står då. Jaha, han sprang. Han hade buggat. Det var ju kul. Ja. Ja, 19 kills i alla fall. Ja, men det är helt klart godkänt. Det var ju dubbelt så mycket vad jag fick nyss. Och du, den här matchen var slut igen. Jag fick 3 poäng. Jag tyckte jag såg så lite folk på den här. Ja. Nej, men... Är det dags att sova för oss nu, kanske? Eller ska vi ta någonting till? Ja, för mig spelar det ingen roll. Så ja, att, vi tar en... Det får oss 30 minuter. Nej, det ska vi inte ta. TNT. TNT? Mm. Ja, det är en snabb. Vilken av de här var det nu då? Nu ska vi se vilken. Ja, nu är jag i ettan. Är nog inte i samma. Byter du eller byter jag? Ja, du som vet hur man gör. Ja, då, nej, men du får ta fram... Där, ettan. Får du upp? Där ser jag det. Hej, hej! Hej, ja. Ska vi se om det finns någon... Varför står alla så stilla för? Ja. En som är lite lagom... Bowsleaf... Spleef. Ska vi ta en sån eller ska vi ta en TNT Run? Nej, vi tar den här Bowsleafen här. 1-2. Ner till vänster. Okej. Okay. Jag har ingen aning, men det blir säkert. Då ska man skjuta pilar på varandra som... Eller inte på varandra, men på marken under dem. Jaha. Run hade ju varit roligare. Ja. Men du måste springa här också. Ja. TNT Run, då aktiveras de automatiskt om jag kommer ihåg rätt. Mm. När du går på dem. Så. Det här är en sån där som den ena kan åka ut jättesnabbt på, den andra vinner liksom. Då är det ju... Den går. Åh, är det ett bord? Ja. Jag har spelat några sådana här där man ska stå med en spade på ullblock är det väl. Och så att de går sönder. Och sen så är det typ 5-6 våningar eller någonting. Men jag vet inte om de har någon sån här. Ah, jag ramlar ner i mina egna. Bra, vad duktig jag är. Ja, det är jättebra. Åh, det gjorde jag också för jag sköt för dåligt. jag släppte musen. Ja, men då är vi klara. Kan vi leva det här snabbt? Eller hur gör man då? Nej, ingen aning. Där är du. Lilla spöket. Är du? Mm.
Ja. Det borde ju gå på något sätt. Slash lobby. Ja, titta. Ska vi ta en TNT run då, eftersom det gick så snabbt? Det kan vi göra. Var lite för löjligt snabbt. Nu ska vi se, TNT run. Vi har, hinner vi in på 3-2? Nej, det var VIP förresten. TNT run som det är lite folk inne på. Där uppe, 4-0. 8 av 24. Ja, 9-24. Nu, där är det. Yay. Ja, det gäller att hålla sär på de där siffrorna. Så att man vet vilken som är vilken. Det var 8, vad hette den nu då? Den översta var väl vad banan hette, eller vilken det var. Och den andra var hur många som var inne. Mm. Den, där är du. Är det jag? Mm-hmm. Börjar redan nu förbereda här. Mm. Är det TNT under? Ja, det är det. Ja. Ja, nu så. 7 sekunder. Lycka till då. Lite bättre än förra gången ska det gå för oss båda, annars så... Ja. Ja, så här försvinner marken under när man springer. Och det är lite, lite lag här också, så att... Jaha, och så kommer man ner en våning. Ja, det var så här. Mm. Och jag trodde att jag ramlade ner, och det gjorde jag inte det. Och då glömde jag bort att hoppa, så gjorde jag det istället. Direkt efter, om du förstår vad jag menar. Åh, det laggar. Ja, jag känner också det. Oh. Skill points på det där, känner jag. Där var det däremot kört. Jag är inte ner på nederst än, men... Oh, du... Det där var... Nu jag kunde inte röra mig. Nu är jag ute. Det gick inte att byta riktning för mig. Jag vet inte... Det var... Vi skyller på lagg, helt enkelt. Är du ute också, eller? Ja. Ja, men det var en imponerande rad där i alla fall, så att får vara nöjd. Jag behöver inte skämmas totalt. Nej, precis. Ja, nej, men det får räcka för idag. Mm. Eller för i natt för oss. Klockan är faktiskt, om vi ska erkänna det vet jag inte. Nej, jag var rätt. Så att för tack att ni tittat. Jag gjorde mig för er. Ja. Precis. Har ni någonting att titta på i alla fall? Så får ni ha det så bra, så hörs vi. Mm. Hej då! Hej då!